första kvällen. Lite mysdrickande. Vi ska klippa ihop lite kaffe. Nu ska vi byta om i badkläder. Sen ska vi till poolparty. Hon har inga trosor. Nu blir det mat. Och jävla vad obekvämt att filma så här. Och jävla vad obekvämt. Men nu blir det för mat. Vi har sminkat oss färdigt. Jag och Lully. Är nog den enda här i gänget. Det är svinbra. Hoppas det blir gott. Dörren känner så nu måste vi gå och berätta det till de som äger skiten och vill ha ut för att det inte bara dörrar. Men det var inte vi som gjorde det. Det var någon som sprang förbi och sparkade sönder vår dörr.